välkomna till dagens lucka. Under året har det pågått ett mycket spännande skrivprojekt på Mariefreds kriminalvårdsanstalt. Och detta har utmynnat i en bok som heter Friheten innanför murarna. Det är författaren Magnus Utvik som ligger bakom projektet och här ska vi få höra lite mer om det. Innanför väldigt tajta murar på anstalten i Mariefred sitter det 120 stycken killar dömda för olika grova brott. En dag ska de komma ut och världen kommer att vidgas så här. Och det är väl därför människor som sitter i fängelse ska komma ut som hederliga och bättre människor än vad de var när de åkte in. Det är ju hela meningen med kriminalvården. Och det tycker jag att den här skrivarcirkeln har gjort på ett alldeles utomordentligt sätt. Och det vet jag också att killarna själva tycker. Sen var jag ju väldigt orolig innan jag gick dit första gången. Skulle de utmana mig? Skulle de vara förbannade på mig? Skulle de vara aggressiva mot mig? Vad tänker de om en man som kommer in som är 56 år i kavaj? Men det gick faktiskt över förväntan. Jag möttes inte av någonting annat än respekt. Och jag tror att det handlade om att jag bemötte dem på ett respektfullt sätt. Jag ville inte se dem som bara brottslingar. Jag ville se dem som människorna bakom brottet. Jag tycker det är fantastiskt när jag läser de här texterna hur väl de här killarna kan uttrycka sina känslor och sina förhoppningar men också besvikelser om livet. Som tack så fick jag den här plåtrosen och jag tycker att den här plåtrosen står för det hårda, står för anstalten, men rosen står också för livet och det som ska växa och det som ska komma ut när killarna en dag muckar från anstalten och förhoppningsvis ska leva hederliga liv.